Ja, detta var Ragnars telefonsvarare. Ja, men jag är på Mallis, vet du, så jag har fullt upp. Jag har en plan. Tajmad och klar in i minsta detalj. Vi behöver 10,2 meter tvättlina, 16 kilo morötter, 18 liter klister, 2 vandrande pinnar, en gammal byrå, 4 kilo krut samt 4 vaccinerade myror. Ja, men det är ju lysande, Sickan! Charles Ingvar. Direktören, de är tillbaka! Jönssonligan! Plocka de jävlarna då! Sickan! Hur ska jag lösa detta då? Vi löser det här, Sickan! Råpare! Vilken jädra smäll!